Ja, stora nyheter då. Fader Claesson har nu blivit jätteglad vad det med. Men vad händer? Åh nej, Fader Claesson har blivit försvunnit. Va? Va? Ja, mamma hemma. Ska jag äta popcorn? Va? Nej, men du. Ja, vänta där. Det är Martin. My homie. Han tappar kola. Vad fan är Patrik? Han är ju kidnappad, men vad fan är han då? Vi går till brottplatsen! Okej. Okay. Vad fan fick du ramla ifrån? Vart fan är ramla då? Han har fått ner i avloppet. Ja, han åkte ner i avloppet. Jävla norrman! Ja, så gick Fredrik och Martin iväg. Eller ja, bara Fredrik, för Martin råkade stuka foten igår. Men, ja, så gick Fredrik, eller jag sämliga han lite för lat, så han började cykla. Men då åkte han cykel direkt. Där! Vem är du? Jag är Fredrik, jag är här för att kolla efter Patrik Claesson. Bromsa inte så jävla hårt! Är du dum eller? Det är som har blivit mördad. Jag tror nog han har blivit av, att huvudet blev avhugget. Och sen så åt han nog ut det här popcornen. Det är gift i det, tror jag. Jag smakar det smakar som en spid. Man kan köpa det på Ö och B, din korkskalle. Det är för man ska rädda råttor. Okej. Okay. Då är det nog dumt att jag smakar på det. Så vem fan har blivit mördad? Vet inte, du får vagna på Face och kolla. Jag är gammal så jag kan inte böja mig ner. Jävla bankbingar. Ryggskott! Vad är det där för något? Det är en utav Star Wars-figurerna. Jag tror hans kropp är där inne! Jaha. Men jag varnar dig, ingen har kommit ut ifrån skogen. Just därför ska jag med Pipskäcks Karl. Hejsan, jag är Pipskäcks Karl! Vill du ha popcorn? Ja, så gick Fredrik och Pipskäcks Karl in i skogen. Eller ja, Fredriks cykel blev lite konstig där. Så han råkade bli lite, ja. Men så gick de in i skogen tillsammans. Så vad heter du min vän? Fredrik. Okej, vad gör du här då? Det är en vän som heter Patrik. Jaha, är det han som har blivit kidnappad? Ja, han är från YouTube. Men polismästaren sa att du letar efter en kropp. En kropp och en vän. Okej, du vet väl att den här skogen är ganska svår att komma ut från. Jag har hört att det finns monster här i skogen. Vad är det här för något? Åh, ett helt fuckface. Visst han ser bra, familjelack. Vad fan gör du? Jag är ju smått grann. Bebisar. Åh nej, jag måste ta med skägget. Martin, vad fan gör du här? Jag spelar pipskägg och polis. Hej. Vad fan gör du i skogen? Jag går här runt dig. Nej. Du skulle vara död. Jag var på toa, vad har jag missat? Eww. Vem är det här? Vem är det? Nej, bara en liten mutant. Så ligger han i åsan. Här bodde Darth Vader! Jag sa fel! Hejdå! Vi måste gå!
vad månen är vacker. Jag vet fan inte, men jag ska hitta fan med Patrik. Ska vi kanske leta vid Screams hus? Ja. Varför börjar vi inte det att jobba där med då? Underbart för fan. Leo. Du! Fortsättning följer.